Kenzo, vad är Baba Ganoush? Baby Ganoushes pappa. Baby Ganoush. Nej, det är vad turkar kallar den äldsta manliga i deras familj. Ja, nej, men han ser så pålitlig ut. Nej, jag skojar bara. För jag är svart! Dances! I'm offended. Nej, jag skojar bara. Också in Pride Month! Wow! It's the hate for me. Du tror att det är falskt? Grattis Ulrika, du har fått en poäng. Här är en Baba Ganoush på Abu Jin-röret. Gjord på Abu Jin, tahini och citron. Har du aldrig ätit det, Ulrika? Vad sa du? Har du aldrig ätit Baba Ganoush? För mycket kryddor.